Det blev en hel match, 90 minuter med A-landslaget. Hur tyckte du att det var? Ja, det var väl både positivt och negativt. Klart att det är roligt att spela. Det var första liksom, startmatchen för året. Så det är alltid roligt att liksom få lira så. Sen hade det väl kunnat vara ett lite mer positivare resultat kanske, kan jag tycka. Men det var kul överlag, tycker jag. Hur tyckte du det var spännande? Alltså, jag menar, hur kändes det i själva matchen för egen del? Ja, lite ringrostig sådär, men tycker ändå jag orkar hyfsat bra och liksom nöjd på det sättet. Ja, ett par fina detaljer ändå. Ja, kanske. Kanske när liksom besvikelsen över förlusten har lagt sig, kanske man kan hitta lite positiva grejer. Mm. Var det svårt att spela med är det svårt att spela med liksom helt nya spelare och sådär som man, eller vad känner du? Jo, men det är klart att det är svårare än hemma i klubblaget när man tränar med alla varje dag i princip och under flera år i rad. Så då känner man dem bättre. Så. Samtidigt så tycker jag det är många smarta fotbollsspelare här och smarta människor också. Liksom. Så vi lär oss snabbt och Erik är tydlig med vad han vill och så. Så svårt är det inte som du försöker få det att låta. Eller vad. Nej, jag bara undrar hur det är att liksom... Nej, men det är inget speciellt så, tycker jag inte. Du släcker de här också. Vi kör vidare ett tag till. Jag tänkte fråga vad det här januariläget har gett dig, tycker du? Vad är det du kommer att ta med dig när du åker hem till den svenska vintern? Nej, men självklart liksom feedbacken från Erik och alla i ledarteamet. Och också att man har tränat med bra spelare här. Det är utvecklande. Man blir inspirerad och motiverad att gå hem och köra ännu hårdare liksom, och bli ännu bättre hela tiden. Det är bara skägget att få jobba på lite. Ja, jag försöker. Alltså, det går lite. Tack så mycket. Tack.